weekend. Sneaker Friday. Cheers. Jag vill berätta för dig att jag känner hot, som alltid vaktar alla som är här och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns ingen takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner hot, en hot som ingen annan slår. Och hon kan kicka utan att hon får och dör sig av med alla som spammar. Ja, ingen kan slå.